Ni levererar ett väldigt starkt fjärde kvartal och helår. Hur skulle du vilja summera 2016? Mycket bra år. Det bästa året hittills och det bästa kvartalet hittills, får vi ändå säga. Så Det är ett bra år med stark tillväxt inom byggsidan, stark tillväxt inom fordonsladdning. Och det här, de här två faktorerna i kombination gör ju att året har blivit väldigt bra. Ni ser ut att ha stärkt bruttomarginalen. Hur har ni gått tillväga för att göra det? Man kan väl säga några faktorer. Ökad volym är ju alltid bra för ett tillverkande bolag. Sen har vi då genomfört i de svenska verksamheterna ett produktivitetsprogram där vi då förbättrar våra operationer helt enkelt i verksamheten. Och Det tredje är ju att vi har haft bra produktlanseringar. Produkter som så att säga är lite lättare att tillverka, lite enklare att tillverka, kan lite mer och är väldigt uppskattade av kunderna. Så Det är en kombination av de tre faktorerna i huvudsak, skulle jag vilja säga. Kapaciteten i Polen fördubblas till hösten. Hur fördelar ni produktionen mellan Polen och Sverige? Vi försöker titta på våra produkter så att vi fördelar dem så att de produkterna som är mest arbetsintensiva lägger vi i den polska verksamheten. Undermontage och delmontage ligger ofta där. Så Helt enkelt för att få nytta, maximal nytta av den kostnadsskillnad som vi har för, för arbete i Polen kontra Sverige. Och sen tänker vi mer tekniskt avancerade produkter. Produkter som måste vara närmare marknaden, tillverkar vi i huvudsak i Sverige. Kan du utveckla satsning inom ladd och hur ni ser att det kommer att utvecklas framöver? Ja, vi har ju satsat på ladden sedan 2008 kan man säga och det är ju nu på de senaste åren som, som volymerna har varit riktigt intressanta. Det här är ju en väldigt spännande utveckling eh, som sker egentligen inom tre områden hemmaladdning, semisnabb laddning och snabbladdning. Och där har ju vi en rätt ambitiös utvecklingsagenda som vi har sett prov på under 2016 med nya produkter och den satsningen fortsätter ju framåt. Hur ska man se på lönsamheten i bolaget i förhållande till där ni befinner er idag? Om man tittar generellt på hur man bör göra så bör man ju lägga till nya produkter. Det är alltid bra för, för marginalen generellt sett. Man måste hela tiden förbättra det sätt man arbetar med befintliga produkter, förnya dem. Och Man ska ju försöka så gott man kan att dra nytta av digitaliseringen genom att införa nya metoder. Och Där har vi ett koncept som vi har jobbat med i några år. och Det här är ju ett arbetssätt och det är ju ett tänk och det gäller ju inte bara för ett enskilt år.